Ja. Jag med att tala nästan. Jag vill dita. Jag tar gärna dagar. Ja. Men nu har de inga TV-kameror. Vi har matchen igång. Och Sverige ligger i anfall. Och som ni kommer ihåg så vann Sverige första matchen mycket, mycket jämnt. Och vi ska se här nu hur andra matchen artar sig. Norge har 12 och 15 som har väldigt snabba tycker jag. Sverige anfall. Där har vi första försöket på matchen och det är Sverige text som lägger ner bollen och vi säger 5 poäng till Sverige. Du kan öppna upp jackan och... Ivar! Jag ser det. Du lade i deras arbete, tror jag. Heja Sverige! Heja Sverige! Vi har dömt klunga och det är Norge som sätter in bollen. Där är bollen ute. Och där är bollen ute ur racken. Sverige spelar brett. Fortfarande i anfall. Norsk spelare som bär boll utanför sin linje, så det är inkast liksom. Sverige. Så, det är fortfarande bakåt. Så länge du ser att han går liksom bakåt. Nej men, ja, bra. Ja. På rätt vis, jo. Ja, jo, men ifall du passar och för händerna bakåt, så eftersom att du springer framåt. Vi ser här hur bollen, spelarna lyfter varandra. Där har vi en så kallad knock-on. Svensk spelare som tappar boll ur händerna, vilket gör att det är klunga och det är Norge som sätter in bollen. Liksom när de lägger den flätt, så fort de inte lägger den, händerna måste liksom gå bakåt. Det här har det, ja. Det finns ingen stopp. De är kondition som hela djur liksom. Ja, det är det som är kul. Ja, precis. Det är jävla skillnad man ser på typ U18 och U20. Det är jättestor skillnad. Straff för Norge. Boll i spel. Det är mycket mer proffsigt om man säger så, man vet vad de ska göra. Medan U18 liksom, så är det bara kör som folk kan liksom. Så.
Har du kollat någonting på de här U20 VM och så? Nej. Det är snygga tacklingar från Sverige. Men det är också snabbt spel av Norge. Norge fortsatt i anfall, ska vi se här nu. Eller tacklingar, vad gör de? Man lyckas avsluta. Fashion! Nu ska vi se hur det döms i den här situationen. Det är en klunga dömd och det är Norge som sätter in bollen. Det är alltså 5 meter från försökslinjen. Det är mycket spännande. Det är kort avbrott i spelet här. Det är så Norge som sätter in bollen. Det är 5 meter från svenska försökslinjen. Och här är det alltså Norge som gör försök. Norge utjämnar. Det är 5 lika, så ska vi se om det går att göra en målspark. Det är ett mycket svårt läge här. Den är bra, men den är inte riktigt ända fram. Alltså en avspark som inte gick 10 meter. Sverige tar möjligheten och är i anfall och går hela vägen. Där var det försök. Och man kan ju undra då varför man försöker. Man springer så... Fortsätter att springa efter man har passerat mållinjen, men det är alltså för att komma så nära mitten som möjligt så att göra det enklare för att göra målsparken. Den var inte korrekt. Men vi har alltså Sverige i ledning 10, Norge 5. Vi ser det här. Sparka är alltså helt korrekt att göra framåt.
Och Norge anfaller. Hoppe har halvlek. Det är Sverige som spelar av. Här ska alltså bollen gå minst 10 meter till den sträckade linjen. Vi gjorde den definitivt. Bollen i spel. Norge går hela vägen. Det är för alltså svensk spelare, ett gult kort. Då det blev en farlig situation där. Den norske spelaren skulle ner med bollen. Vi är glada för att det inte blev någon skada. Är korrekt. Och det betyder alltså att Norge leder här nu. Match nummer 2, pojkar 18. Norge 12, Sverige 10. Sverige anfaller. Här har vi alltså Norge döms för att dyka i racken som heter. Man måste bära sin egen vikt. Och det gör att Sverige får straff och Norge backar 10 meter och Sverige kan spela av bollen. Det görs på rätta sätt och bollen är i spel. Sverige anfaller.
Och vi tittar då på om målsparken också går hem. Det var korrekt. Och resultattavlan säger alltså Sverige 17, Norge 12. Det är fortfarande match, andra halvlek. Tiden är 4.05. Och Sverige sparkar av. Sverige anfall. Och tänkar i ett försök till. En svår målspark här. Vi ser hur det går. Väldigt bra, men dock lite låg. Den lyckades inte. Ställningen alltså Sverige 22, Norge 12. Tiden 5.30. Norge är alltså bollbärande och går till anfall. Sverige har tagit över bollen, men är på egen planhalva och det är farligt. För då kan man två hända så här. Norge, försök. Och vi ska nu se hur målsparken går. Den gick inte riktigt där. Och ställningen alltså Sverige 22, Norge 17. Ställningen 6.52. Sverige ska alltså spela av bollen en sista gång. Fel. Norge ska spela av bollen. Och där har vi ett försök för Sverige. Och det var då det sista i matchen. Vi har alltså bara en målspark kvar. Den gick inte riktigt där. Men slutresultatet.
Sverige vinst med 27 mot Norge 17. Så en stor applåd till svenska norska pojklandslaget här i deras andra match. Och medan de tackar varandra så kommer vi alltså att välkomna våra U12 lag ut en gång till för en uppvisningsmatch. Ungdom upp till 12, alltså där Vänersborg kommer att möta Göteborg i en match nummer 2.